Hello! We're gonna do something different today, and I'm gonna try to do a 100% run of Final Fantasy X PS4 remaster. I tried to done this a couple of times before, but I got bored. So, here we go again. So, yeah. Yes, because standard, I want the original soundtrack, yes. So this is gonna be quite chill. I love Final Fantasy X, it's one of my absolute favorite games. And I'm gonna do no Yojimbo, because Yojimbo is cheating. And the Bhed language is unlocked already, since I have other playthroughs. So, yeah, it's all good and fun. Oh, Sanarkand. Listen to my story. This may be our last chance. Soundtrack is so amazing. Oh, I'm so used to my Switch Pro controller at the moment. Can I have your autograph? No. Of course. Good luck tonight. Nothing to worry about. Oh, if I score a goal, I'll, do this. That will mean it was for you, okay? Tee-hee-hee. He's blocking the front row! Fifth from the right! Got it. Thank you for... Yeah, I know. Can you sign this? No. No problem. Please?
Alrighty. Me too! Take it easy. Well, gotta go. Cheer for me. Two, three. Teach us how to blitz! Hey, I got a game to play. Then teach us after. Maybe tonight? You can't tonight. I mean tomorrow. Promise? Promise. Hello, eject. I was in a coffee shop running away from home when I heard the news. Our hero, checked, gone, vanished into thin air. My dad must have been his biggest fan. I knew how sad he'd be. Heck, we all were that day. Zanar, I says to myself, what are you thinking? I went running straight back home. We sat up talking about Jack all night. My dad and I never talked so much. Whoa, didn't mean to reminisce, folks. Anyway, 10 years later, the Jack Memorial Cup tournament is today. The two teams that have won through to the finals are, of course, the Abes from A East and the Duggles from C South. I know there's a lot of people out there today to see the star of the Abes. In just 1 year, he's become the team's number one player. He's Jack's blood and the new hope of Blitzball. What kind of super play will he show us today? Will we see his father's legendary shot? I don't think I'm the only one excited here, folks. Make way, make way! Coming through, sorry. Hey, I'm gonna be late. Hey, let go of me! Move, you piece of shit. Hello? Så nu var det slut på lugnet. Hallå, jag har YouTube nu. Från ett litet pucko. Från ett litet pucko. Åh, jag tycker bara så det. Egentligen så hade ju fan ätit ju dem också med alla deras små kontrollar som mail på en drama. Jag har bara ett YouTube-kan. Jag med. Ja, men får gärna få om du ska hoppa. Jag har inte in på min andra mailadress så. Det var om du ska vara hot mail kan du inte gå in på YouTube. För där måste du pilla med massa grejer. Ja. Om du gör en hot mail ska du inte gå in på YouTube direkt. För där måste du länka det till Google grejer. Det har gjort, jag har hot mail. Ja, då vill jag ha det. Men vet du, om du gör Gmail så behöver du inte länka det till Google sen. Nu ska vi så jävla speciella. Alla mina småkonton som deras mailadress så kommer till US, tror jag. Det är ju bara senaste jag kanske. Fast det är reggat på min samma mail. Jag tror du kan göra flera konton på samma mail. Nej, jag får inte göra din jävla play mail. Det är därför jag inte kommer ihåg tre av mina konton. Jag kommer inte in på mailadress.
stängda. För att någon försökte hacka det och sen så bestämde sig Hotmail på att det här har blivit hackat. Du måste kunna din säkerhetsfråga. Min, vad du för någonting? Vad sa du? Det här kommer inte jag ihåg. Aha, Titus. Då ska vi augmenta denna jäkla. Skriv inte no Yojimbo. Ja, men det är en challenge run. Det var jättejobbigt. Ingen no fucking Yojimbo. Här tar mina pengar och dödar allting. Vet du vad jag säger? Jag har två spirit bane gems. Den ena kan jag prova, man behöver ha en spirit bane gems. What are you doing here? Ofta med jävla sådana gudgudgudgudgudgud. What are you talking about? Whatever. Yes. Jag blev lite ledsen här innan det. Jag håller på att fånga fejen då. Jag är inne i calm lands. Det, jag har spelat typ en halvtimme, hade typ tre monster kvar, några stycken, typ fem stycken sådana här Malboro. De feta jävla växterna. Malboro. Ja, precis. De lisp. Jag mötte en sån, han lyckades få in bad breath. Alla mina fucking fejgubbar, de bara stod döda sig själva. Jag bara, Det är därför du ska ha massa grejer mot det. Berserk fungerar bra, berserk proof, stone proof hjälper också. Confusion proof hjälper också. Kimman, vet du hur mycket pengar är kvar nu? Nej. 29,000. What the? Jag åker i en eka för över 3 miljoner. Hey, wait! Oops. Nu säljer jag mig traden här, ska jag åka. Hey, not this way! Ja, fick en 2 miljoner, tack. Fuck dig med din jävla hajo. Vet du vad jag stör? Jag vet inte vad min hemkåk är nekast. Gud, var det dörren på denna? Nej. Den ena. Ska jag säga också. Hettas aldrig. Oh my god. Men nu har jag 1036 timmar på denna. Helt klart en stor skillnad. Kukar ner till kukusmjölk, lägger ner ett kryddor och sen så nudlar ett nudlar till det. Lam. Delicious! Jag ska äta ris och chicken nuggets. Inga mer. Är du så duktig att ha ris till det? Yep. Ja, du är duktig. Yep. Jag äter bara nuggets. Ja, nuggets och sån jävla fucking... Vad heter de? Sriracha Mario. Jag älskar ris. Jasmin, vanlig matris, basmatris, pilafris, ris är gott. Du är ris. Aha! I am rice. I am Monster Hunter rice. Let's see here. Ja, jag gjorde det så jag skrev bara med handens formande här. Ja, det var nej. Det var för att fånga alla monster. Jag fångar alla bara för att vara säker på att jag har alla special arena. Och sen gör jag inte dem. Så jag kan du gå ut och se. Kämpa. Jag har alla. Exakt så gör jag. Åh, vi bröt höllet! Jag får ett öga i vi! Men sen som jag för mig, dels är det lättare att fånga monster om du slipper hålla på och mata dem som ska dö.
Sen är för mig att få lite, lite bättre rewards med om du fångar dem. Jo, det får du. Vem är för mig då? Det är därför folk är lite förvirrade nu i Rise, eftersom att alla typ vill capture. Det var faktiskt olika materialer beroende på om du capture eller inte. Ja. Kom igen nu, Tidus, för fan. Men du menar, han, tyskarna har fan nästan marschrank 999, han borde fan veta sånt fan. Mm. Nej, men han är tysk. Ino fett. For fuck's sake! Ja? Nej, jag pratar med, tack, med mitt spel. Tack. Ja, oh, ja, du ska stå upp med sådana här. Mm. Så fan med dig. Han ska vara studiefendern. Japp. Kan man göra en kul? Alltså, oh, jag fick mycket poäng, Linus. Jag har 430! Det är en kul start på ett sånt här spel om man gör det. Bara stå där typ... Jag vet fan om det tar i alla fall en timme. Jag har 1400. Här är någon som lagar mat. Det kan jag säga. Luktar mat. Yeah, this is gonna be very boring for you that is watching. I'm gonna stand here forever. Just på sådana här in-game action som de möter på så ska inte läka sig. Ska jag nu? Oh, det var det. Jag tänkte det var det jag skulle kolla. Du får inte göra offense. Du får inte attackera mig. Du får inte. Ja, men det är så här bara, jag tänker sätta en tidsstämpel på det, typ en 10 minuter, någon kvart eller någonting. Du möter en påstörd 10 minuter, du får inte attackera. Resetta spelet, fuck off. Gått och gjort något annat. Well, this is fun. Let's see, how fun har vi här? Ja, det är synd när du möter Simon sen uppe i backen. Man kan höra det här. Man bara, yay! Nej, jag vet inte vad man kunde sagt till detta faktiskt. Nu var det lite så här halvintressant grej. Jag sa ingen läkning. Alltså, du kan göra sånt och tider på det istället. Ja, ja. Som du sa, det kan vara rätt intressant att kolla på. Jag får göra det, fibbla med det sen. Jag fick två ögon och kan jag bygga mitt huntinghorn direkt på sedan. Vad skillnad på en dark attack och en dark buster? Jag har inte lärt. Den ena är buster, den mörka, den andra den gör buster och har en mörk. Nej, men det är ju... Linus, vad? Dark buster är att du blindar för en av dark attack är att du gör dark element. Det kan jag också ge blind. Ja, det är väl det samma sak. Jag hade för mig det var olika. Jag hade för mig det bara var wacka som kunde göra blind så det har skitet. Det är wacka jag har överhuvudet. Jag ser dock fast. Ja, han var ju med. Kanske det är något annat. Jag hade för mig det. Jag ska läsa. Jaha, du ligger ner igen i en loser. Haha, haha, haha. Det var en till sån. Maybe I should move that. Fuck off! Sjung inte på den jävla äckelut och fucking hatar den gruppen. Ja. Hon sjunger på fucking Guns N' Roses. Hehe. Mm, du borde fan inte du får jobba för du kommer fan alltid hemma. Just det! Jag fick två ögon, nu kan jag vara lite glad. Men jag vet inte vad jag vill bygga. Jag vill gå, that's much better. Om jag sitter huntinghorn eller om jag sitter lightbogen direkt. Huntinghorn. Huntinghorn, sorry. Ah, okej, okay, Gunners. Går bra. Gunners är bra. Det är kul. Aldrig spelat Gunners. Det är kul. Jag har spelat Grapeson. Jag har tagit mitt löp. Nej, det är jag som byggt pussel idag. Vadå? Mm. Ring Helena och fråga om hon är för igen. Nu är jag med dig. Jag satt och kollade på fattan. This is boring. Nej, det är alldeles vad man ser åt. Jag sa till det andra jag byggde Eiffeltorn så det var helt okej. Okay, men där var ju liksom... Det stod ju nummer på bitarna. Så sa jag att det var helt okej okay, tycker jag. Det var nog liksom... Ja... Du,
fick ju fått att bygga det. Men det tog ändå en tid. Det skulle vara lite mer bitar, men det här att sitta där, nej. Han bara springer ut och han sticker. Aj. Jag ska ha bra middag då, jag ska inte gå ut. Ja, han ska inte gå ut. Han är lite söt. Oh, nej. Ja, jag ska göra en liten test och se hur många OP jag så kanske vill titta. Plus att om jag ändå ska... Plus att om jag ändå ska göra YouTube-videos med av det så kan jag lika gärna streama liksom, lite när jag känner för det. Och sen lägga upp det bara. Har du testat... Har du testat att kolla på det där klippet jag la upp här? Fungerar det bra eller? Det var mer test för jag ville se. Ja, jag har lagt ut ett klipp. Vad heter du? 3 hekatorn? Yeah. Jag kan dela han i Discord. Jag var till och med så duktig i natt att jag faktiskt betalade pengar för att ändra mitt PlayStation-namn också. Då måste man få göra det gratis en gång, men den har jag redan använt. Så jag fick betala 20 kronor för att ändra mitt namn. Så nu heter jag samma överallt. Jaha, du har lagt ut en hel stream här. Ja. Då går du och frågar han snart, va? Jag tänkte om ljud och kvalitet och sånt är bra då. Okej, men det första jag hörde var ju kom in så hörde jag bara... Ja, ja, jag vet. Jag fick ju till questen i level 100. Ah, come on. Det är det, jag vet inte, ska jag ha gjort alla tror jag. Det är nog ett till efter det, men det är ju så bra. Ja, bra. Jag hade en YouTube-karriär som varit i 2 veckor. Mm. Sen blev jag ledsen för benen, han bara skrev massa starka grejer. Du kan ju ställa in så du inte får kommentera. Du kan ju ställa in så folk inte får kommentera ju. Han ber oss helt taskig. Vad ska man ställa på hit med det här? Saker om benen. Slut så jag skulle inte svara då. Jag skrev till henne som hjälper mig att göra det. Försöker ju döda fatalisk i en annan session. Men vi failar allt, vi lyckas bara bryta huvudet till halva. Det tog rätt lång tid för oss, men det är för att jag är så jävla feg för att jag behöver ju ha guys och jag vill ju inte dö. Så skrev jag bara, ja, jag behöver inte ha någonting så jag är ju inte så länge rätt, det är kanske lite dumt. Han skiter vi, han bara, ja nu kör. Fattar att jag är van vid Switch Pro-kontrollen efter att ha spelat mycket med den och det är jättekonstigt att använda PlayStation-kontrollen. Nej, så det var nog rätt länge sedan du spelade på PlayStation överlag. Ja, det är sen jag började. Det är 2 månader sedan. Och... Sen maj 2009. Japp. Det är faktiskt, var faktiskt nästan exakt 3 år som jag spelade FF10. Det är rätt sjukt faktiskt. Japp. Det var bara till slå upp till 2 veckor eller någonting. Ja, det var den 25, den 9. Ja. Ja. Ah, come on. Jaha, du blir trött på det där med livet. Nej, fuck det, jag köper bil 2021. Jag vill se best of the best, hunting home bil, så vilket skulle jag bygga. Guidelines vill jag inte ha, fuck guidelines. Mm, här ska jag snurra, Salvation, Handicraft, Challenger, Challenger, Hunting, Challenger. Wackers, oh, det är en tråkig slamme. Attack, yep. Attack. Lite käppar rätt om man bara... Ha? Har du inte Challenger däckt? Nej. Fast jag har rena Challenger, det är väl 4. Så jag är vanlig. Rena. Ja. Yeah. Så det är kommer normal, bro. Så det har ni inte så heller. Spara. Nej, spara inte heller. Jag har sådana som jag känner så blandat. Så jag hatar folk som då skriver det ljud fan på mig alltså. Nej, jag har inte sån blandad heller. Vad är det då? Blandad tror jag att jag har.
jag älskar Linus, för jag kollar på guiden. Ja. Så de skrev typ så här, vår fiend och lättaste att hitta dem. Mm. Det var samma sak sist jag var i Kamland. De skrev på ena, han är den lättaste fienden att hitta. Jag mötte honom typ 3 gånger hela livet. Men jag har varit här 40 minuter. Det som går fram nu, men då behöver vi inte han få. Bara... Nej, jag tror inte han är lätt. Jag möter en jävla massa... Fucking... Anacondoar. Eller ska jag bygga en solen shield support? Oh, fuck my life. Why am I doing this? Bra. Skit eller ha. Ja, men jag har ju gjort det här fel. Jag skulle haft den ena död ju. Men just det glömde jag fan med. Jag satt och tänkte på det, sen bara tänkte jag att jag gav på jag som låg ut. Nej, det var jag som tänkte bakvänt. Träffa för fan! Tack, nu. Okej, ska vi bara göra detta 30... Det var ju såhär 20 minuter helt helvete var. Japp. It's me, malaria. Naja. 35 gånger. Ja. Oh, it's so fun to learn overdrives. Ja, det måste jag göra. Lightbreak, jag har det. Rating bracky för fan. Japp. Bygga den samtidigt som vi bygger och hattekorn. Nähä, man kan lära sig den så. Jaha. Okej, jag var rätt på det ändå, Hugo. Ja, du kunde lära dig så. Daredevil kan lära mig så. It's a me, malario. Hattefan, vad kunde jag göra så? Ja, jag sitter här och lär. Jag tycker man ska döda varandra då, om man ändå bara kan liksom... Ja, du ska döda en för att då kan du få låner. Ja just det är lån om du vill ha genom att snurra och göra. Ja. Det är därför du ska döda oss. Så ja. Var det. Ja. Sen är det Daredevil. Ah, come on. Jag kan inte prata, jag har... Asså. Som förväntat. Mm. Lättast fiend in my ass. Skjultans fury. Vilken? De skriver att han ska vara lättast att hitta. Fan, hitta fan aldrig han. Vem? Shred, oh. Det är en sån jävla... Rocket Lackas. Sån som Aura, han dyrar. Det är fan. Dragon Balls. Där, det är en fet jävla folkling. Det är fantastiskt, den har jag redan, så behöver inte... Friendship Charm. Well... We're gonna kill you. And I need to down you, and you need to go down to yellow HP. Sen när du kommer på båten så ska du göra det igen. Nej. Eller du kan göra det, för du kan få Kimari... Och Wacka kan också få massa oförklart på båten. Ja, det är skit. Jag kan inte ens göra Friendship Charm level 1. Jag gjorde det. Oh, Daredevil. Thank you. Jag känner det. Jag kan inte crafta hela bilden så bara... Okej. Vad händer? Var någon full eller vad? Four. Five. Six. Seven. Eight. Nine. Ten. Du räknar, jag bara satt på klicken. Jag vet inte. 1,2 thousand. Nej, jag ska skaffa så mycket pengar så att jag ska kunna göra det så allt F4 när du är på väg i dina på oss.
Aldrig för på väg att döda Juna Leska sa efter många försök då har dött bara alltid fyra. Mm. Då har du blivit ledsen. Ja. Efter att jag gjort så här försökt att bara ja. Hoppigt ja. Och sätta streama. Och hallå. Ja, det är populärt. Vänta, den där jävla min klass, varje gång jag nämner Fantasy, de bara va? Vad du för någonting? Mm. Vad mycket bra spel. Jag hatar att man inte kan sälja Defender. Thank you. Ja, det är jättegej. Now we can move forward. There we go. Don't bother going after all of them. Cut the ones that matter and run. I won't listen. Oop. Sorry, Aura. I can't play. How far was it? This is so much fun. I have played for 30 minutes and I come 5 yards. Give me the Slayer Overdrive, please. Ofta att jag inte ens har en handicraft level 4. De är lite halvsvåra att ta upp. Varför var det inte det jävla... Det är ju så magnus.
Jag hörde mer av den. Jag hörde mer av Jameson. Nej, det är Jameson. Helvete gud. Ugh. So fun. Jag har blivit blösa av. Jag spelar taket skulle blösa av. Sen så är det bara massa jävla dick. Åh, mer poäng! 60 poäng! Åker du inte göra någonting annat heller? Jag kommer stänga av din skiva. Jaha, varför det då? Vad sa du? Omeletten. Det reser då. I Spanien, Barcelona. It's a me, Malario. Malbo. De har varit med länge. Ja.
utvecklas genom åren har gjort. Ja. Så att det jag tycker fräckas är en FF12, så. Det där var en green ball på också då. Mm, ja. Den är för 15, det är fan rädd, kan jag ta dem för det. En fet boss då. Den är fan rädd. Just det, jag har en fan läsk. Japp. Fernando Alonso. Oh, come on. Du ska fortfarande byta jävla skit med min palj. Jag tror att det behövs. Oj, vad förvånad jag är. Maskin har stått precis. Kast mig. Fantastiskt. En anledning här nere i formen heter fast pappa fucking har pek. Gud. Paul Berg. Du har en fucking... Bara för din pappa antar pengen. Jag får att han blev dömd nu. Jag får att han blev... Jag vet inte om han blev dömd eller om det var... Jag vet inte om det var någonting med... Så här fucking... sexuella trakasserier om honom. Högravarsjuk, han fick spela små barn i högerfronten. Små grattal! Vad fan! Så han är fin. Han är fin. Kan man klämma på honom? Vänta, vi ska häpa honom. Vad gör ett häpgest där? Oh my god, så missade han. Johanna! Kul att se dig. Vem är det? Hallå, vem är det? Kom igen. Hallå! Den är bra. What's up, man? Va? Du, exakt det. Nej, jag måste ju vara nära nu. Både jag och nej, Anna. Jag står här för att jag ska lära mig overdrives. Och man kan fuska lite här i början. För att de attackerar inte mig. Och det är enkelt för mig att döda dem. Måste jag döda ett visst antal med båda två för att få den overdriven. Han är kass, jag är mycket längre fram i spelet än han. Så var det någon som skrev så just nu är det inte så jättekul att titta på det, om jag ska vara ärlig. Det är inte jättekul att spela heller. Overdrive modes är att man får typ olika specialer. Man lär sig dem på olika sätt. Som här måste jag döda... Tar det 80 fiender med Tidus och 100 med Auron. Så det är enkelt att göra det i starten. Nej, jag läser precis på guiden och säger 100. Du får övertala monstren och sluta vara taskiga istället för döda dem. Nej, där finns ju den... Fick ett FF för det. Nej, något FF där du använder, så du typ såhär, soothe monsters. Ja, det är rätt segt i början. Men det är bara precis nu, innan man kommer igång. Vilken är du ska warrior och slayer, är det va? Ja. Tidus, så står det 150 på warrior. Ja, men jag kollar slayer. Slayer är 100 på, ja, 180.
Yeah. Ja, det tror jag andra. Vad spelar du för något? Anna, är det Anna Bo? Ja, det är Anna Bo, absolut. Bästa skämtet någonsin är att jag brukar krypa ner sängen och läsa en snuskig bok. Så har du gått till Anna Bo. Bo. Det var han flinska som är parlament. Är det sånt på det också? Okej. Valhalla, du var fan torkgul. Viking. Vad sa du, Kimme? Torkgul. Vad är torkgul? Torkgul. Okej. Hugo, fattar. I must be close now. Kom igen. Kraha! Jag heter Bole. Det händer något jag har med. Jag kan släppa lite sten i ansiktet på. Okej. Lite därför jag tröttnade på WoW så snabbt också. För det var ju inte ens någon gräns på många deals du kunde göra. Det var bara till att köra. De flesta. Fast WoW hade ju en gräns. Förr så hade man en gräns på att du kunde göra 5 dailies max om dagen. Sen ökade de det till 25 om dagen när jag spelade mycket. Sen efter det släppte de gränsen. Så efter det så blev det lite för. För de 25 var rätt okej. Man behövde inte göra alla. Jag vet om att jag vill spela precis. TBC? Ja. Eller till Valhalla. Vi gjorde allt på tid och skit. Helvete vad han luktar mat. Har ni slängt mat i min brevlåda? Har du kollat vad explosionen den innehåller, Anna, eller? Är det mycket? Ja. Ett monster. Ja, vi får monsterhunter. Är det lite så? Ibland. Jag blir inte klok på vem fan det som låter så är det här. Varför det skriker i helvete? Vad ska kraffa mitt spel med eller då? Nej, mig spel. Nej, Formel 1. Okej. Ja, då är det nog en hel del content man bor. Irland, whisky. Whisky. Det är allt det jag. Han ligger och sover. Stör inte han. Det var rätt rött en bild med skinnbyggor. Det är inte ofta man ser dem ligga och sover. Nej, jag bara kom ner. Vad fan håller ni? Två på mig? Det är lite så. Ja, jag har verkligen sett bilder. Vad fan? Ligger man sov? Ställer du också bara frågan om vad håller ni på? Jag kör över Bauer. Ska whisky vara skotskt? Jag vet faktiskt inte var din favorit kommer från Isle of Mist. Jag kommer inte tro den är skotsk. Tror jag. Nej. Ja, det är Mackmyra. Jag tror inte gillade Mackmyra. Jag vill ha sjukt rökigt. Jag vill ha sjukt jävla rökig whisky. Det ser lukt smaka som om man dricker ett askfat. Det är som Lius äckliga jävla pisswhisky han har. Oh, finally, Aron. Tack, du är vi nära med Tidus. Vad heter den? En. Staropar, vad är det då? Det är en öl. Nej, det är en öl. Här vill du fråga Lius. 2. Han har Lafroy, vet jag, han har dem här. Lafroy är det, precis. Men de är lite käriga i smak, jag gillar inte jag. Lite? Ja, det smakar som du dricker typ såhär båtolja liksom. Kära, båtkära. Ja, jag ska göra slingershot, jag har inte slingershot.
Nej, men det går. Fyra. Allting är kvar fångade nu, Linn, så vet du det? Nej. Nej, det är en fiende som vi letar så fan. Jaha, vilken då? Fem. Det jag menar, det är helt efterblivet. De bara hörni lite så du får fram. Det är den enda jag inte har lyckats fånga än. Vilken är det? Vad säger du? Shred. Jag kommer inte ihåg på rak arm vilken det är. Shrek! När Aron han kommer fram så får du dö sådana fiender som han kan slå upp. Så de är lite tuffare ju. Du är så som en jävla liten boll typ. Det är någon version av det typ. Okej, kommer jag inte ihåg. Okej, jag sköt massa bomber. Han bara huuuu, sen hej då. Lägga volin är god. Alltså Lafroy tycker jag inte om. Det är för... Det smakar för mycket typ olja. Den är för kärig, för tjock liksom. Isle of Mist är en riktig favorit. Och Vat 69 är med... den är så jävla god. En whisky rent, oh, fucking finally, så nu kan vi gå framåt. Ska jag ta en hög super lag? Man dricker vodka och ljus direkt. Ja. Now we can continue. Only took me an hour. Fan vad du får poäng snabbt, du fuskar. Vem? Kimo. Det var ofta en subat. Ja just det ja. Du får en gång två multiplikator. Fan med. Jag har inte ens tid att kolla. Skiten, slår du inte. Få poäng. Jag får det alltid. Vad ska jag bli? Castad. Till TVn. Kom cast. Jag räknar med papp. Jag räknar med papp. Nu ska vi se här. Upps. 15-15 eller 15-13. Det var mitt på sekunden. Shit. Det var nära. Vem jag? Ja. Jag skulle trycka in Arons Bushido och jag hann precis bli färdig på 00.00. Han startade ner, vänster, upp, höger. Eller ett R-ad cirkelkryss. Varför ser jag inte matchen på visen? Har du inte den på Viaplay? Den andra lättare är 20. Ja. Ja. Den är på... Jag ska kolla om jag ser. Jag säger, what the fuck, här var inga fiender om de spanade lite. Tidus är ju lite på att han kan Lullius är fett CP för att den redan... Ja, jag tycker inte om den heller. Jag får typ alltid fyra. Jag vill sitta så som jävla galen. Jag är tillbaka. Jag är typ live, jag kan se ju det. Det är inget skillnad i live, kan jag se. Ja, det är de ändå bra. Gå in i vis hela tapelen, men jag ska gå in och dra hem. Den har 14.30 börjat, okej. Okay. Ja, den. Snyggt skit på kuvern. Kuvern, hoppas fan att han lämnar. Steinar nu. Ge han in i veckan. Jag ska kasta en upp på tvn så jag kan kolla fotboll. Hallå, gå iväg från tvn så kan jag också kasta upp tvn. Jag ska börja med det, för jag ska fan ta in någon Chromecast på mitt hus. Kasta till pizzalask. Jag skulle inte ha gjort igång med vad. Han sitter och pizzalask. Edith sitter och Hugo smittar Penny och... Våran
Just på min 10 frames. Mhm. Give me a break, man. Jag ska plot, du ska höra spoiler hela plot som jag tror att du inte har sett in. Mm. Vad fan är det här? Vad är det här? Kolla, jag ska se hur många som strömmar av detta. Jag börjar ju se. Detta är så tråkigt. Jag vet inte. Hur fick jag 10 tittare helt plötsligt? Okej. Det kan vara många som tycker det är kul att kolla. Ja, apparently. Hello viewers! Shalom! Au! Fall down, fall down. Jag får nog öka mina channel points-grejerna alltså. Han blir sår på detta kvällen med... Hej! Känns ju meningslöst. Vad du blir? My old man? Nej, meningslöst ljuder de här jävla. Vick! Oh, wow. Nidhogg. Nu är det dags att vänta. I thought about a lot of things. Like, fuck where you, I was. Bagels. What I got myself into. I started to feel... Fuck you, Bagels. ...lightheaded. And then... sleeping. Budger. I think I had a dream. A dream mushroom. Of being alone. Budger. I wanted someone, anyone, beside me.
so I didn't have to feel alone anymore. Riku only knows where we'd fucked my life. Anybody there? Stolen faith, Kevin. Jag var fan kom man dit. Aaron! Nej. Kom fan till honom, kom till. Hallå? Vänta, det är ju där... Han, det är ju där han. Ja. Yojimbo. Nej. Nej. Jo. Tack. Kom fan till honom, vad fan är man kommer dit? Jag älskar att händer som får fortsätta stå. Det är via kamlet, va? Ja. Så springer du ut där uppe och sen så kommer du dit. Så springer du ner till vänster. Chocobusen, de är jävligt snabba på gången förra hastigheten, kan jag säga det. Då gör de oss baklig och stabila. Är de oss baklig i Aston Villa? Mm. Vad gör han där? Du vet inte. Så att han känns. Så du gör eller om han går till hållet. Albed, compilation. Åh, nu kan man kunna läsa allting. Yep. Yes. Ja. Yes. Oh, här har du inte tid till att motherfucking pissa. Nu. Fucking läsk. Let's see. Can I come up? No. Curse of memory. Yes. Short and vibration. Du kunde ju också att du hade fått alla direkt. Nej, du skulle stå och vänta här nu. Det är så jävla... Det är glass! Let's see. Glass! Fuck. Klassiskt! Vad är detta för monster? Larm. No internet connection har jag på min Viaplay, okej? Okay? Linus. Va? Det är någon jävla typ... Det är en kruka som tull... Ja, den ska du kasta elixir på. Du kasta elixir på den? Ja. Därför det, det tycker han om. Han gillar det. Jag vet inte, jag skulle döda Vulksen med honom. Nej, du ska kunna höra det själv. Eller ska jag använda honom på honom? Ja, på honom. Så, item och sen så har han. Elixir. Vad gör man då? Vad händer då? Får du se. Gäller att säga honom. Han ger mig grejer. Ja. Han är läskig. Han behöver du inte fånga. Vilken taskig passning. Han läskig, vad är det om jag tycker? Där var det. Jag gör fel, måste du veta. Alltså han vinkar inte limmet. Ja, det gör lite ont då. Det gjorde jävligt ont. Jävligt läskigt. Mm-hmm. Hallå! Jag kan ta tre på att bojas här ute. Jag ser hur de kommer till dig. Jag hör varför de kommit där uppe, men de har inte kommit ner när de nödhörde de först här uppe. Håll käften, Liv. Ja, där har jag bojat. Jag fann det på gång och förra hastigheten, och det tänkte jag inte ens bojat. Tre stycken Joey. Det var där glassvärdet, det var nice för mig. För du kunde ju one-shotta dem för du fick ju blast där med streck, men du har ju dragons, så bland samma... Mm-hmm. Inte samma effekt.
Jag blev ambushad, taskigt. Aha. Hej hej. Jag börjar faktiskt göra lite halvunderhåll. Hej hej. Fånga mer pearls, bring my gag. I love my gags. Jag ska börja forma lite för bästa armor också. Det gäller att skaffa lite bättre. Ta det till aggression och döda dem lite extra. Plus 50 poäng! Man kan sätta stick i dem och spela de här kimmen som de exploderar. Höger skräck lite grann, så jag hör om streamen igång och ner. Nej. Detta var jag inte bra så långt. Den var igång innan. Jag har inte stått en kasta, men jag hör inte det ibland. Här kommer bara polen. Jag ska göra Linus följa ansiktet. Run! Och swim! Det var tre som var trygga, för det var så många. Den är två, för det är så jävla många, så det är nästan helt fred under den jävla special arena. Jag vet vad det är någon till efter då. Det ser väl ut som att det är så jävla många, men sen jämförelsen är att här är mindre nivåer. På high rank, low rank är det ännu fler. Men lite ner. No. Well, let me see your auto-destruction from that early hold. Oh, if we do that more, it's not a part of this, we'll kill them. Alright, just capture them. Go to capture. I'm pushing! I had made it out of the frying pan and into the freezer. I thought I was gonna die in this place. Titta, hello viewers! Kimon? Jag tror, alltså jag skulle dricka hårdryck, jag tror av med min förbannade mantel igen, fuck mitt jävla liv! Vänta bara, du glömde en grej igen. Vadå? Byta din pallik. Ja, just det. Ja, just det. Jag har bra minnen. Han har en spöke, han kastar Doom. Du, vill du veta en rolig grej, spöke? Jag har också Doom. Oh, det var precis till någon av de första träffarna av. Han ryckte typ till precis att huvudet nådde. Uh.
Jag har blivit arg. Ja, oh, that was where I came from. Jag får ju så... Så gärna du tar det finns ett alarm. Det är helt extremt att det där ens händer. Ja, detta är i alla fall sista gången jag blir dödad, tror jag. Kim alltså slog in den vägen precis innan han gör det så får jag inte flincha iväg. Så när Kim slungar så står på helt annat håll. Ja, det är som var... Alltså jag har alltid haft... Jag har stått rotor upp sist nu. Speciellt när vi börjar köra fatalt så grej. Fan. Jag skulle äta lite så vi kanske äta chicken nuggets då. Så får man göra ris. Jag tycker du ska äta mannagröt nu. Mm, gott. Mannagröt ska du gjort. Risgröt ska du fan äckligt. Det är gott. Jag är inte så stort fan av mannagröt faktiskt. Eller lägger du sig för att skaffa som vote på din stream? Vad är godast? Vi kan skaffa... Ja. Det är heller jättegott, tycker du. Lite mjöl, lite socker... Vet du vad du vill då? Jag kollar på Slims streams. Vi gjorde havgrönskrutt hemma hos mamma så var det typ fucking... Ta vatten, ta havgrön. Och så bara... Lite salt. I need food! Det tyckte inte jag var jättegott. Det gick att äta ett tag, sen då var det... What do you want? Nej, jag är det. Vi flyttar hem. Vi vet inte, nu är vi 3-4 månader. It was a bad call. Your team lost because of you. You came to say that? It's been 10 years. So, you're on prediction. I thought you'd be crying. Who? Is Malagrens good? Good. Yes. You cried. Ska man bara trycka på det här? Ja. Kan inte göra förutsägare så kan jag hålla arbetar med. Nej, bara två får inte vota. Just det. Nu gör vi så här istället då. Vad fler dagar som vill då? Och det är det sämst. Inte han. Wait. Nej, don't go out on me. Nah. Just hold on. I'll get more wood. Jag har aldrig med mig bomb, alltså. Jag har inte med mig någonting. Det var den sista sången jag ska få så, med på. Den tror jag ni får vara på, med på. För en poll får ni vara med på. Ja, precis. I see nothing. I watch the football. We are very bad right now. Vi är väldigt kul. Så efter det så kan jag Hello Rico. Fick ju fucking andra jävla skjuts på mig.
you on my side? Cool. Schöne Kerl! Nej. Jag kommer så att jag tycker jobba. Tequila de loco. Tydligen så var det gott. Tre stycken som röstade. Kolla Hugo, jag kan läsa allt. Ja, just det. Like big butts, but the butt and bum. Kid, it's thy job. Hey, that hurts. 240 still med din tickets med. Wow. Okej. Okay. Nej, förlåt mig. 270 var. Penis! Right, whatever. Du är hod kabeg? I said I don't understand. Kormala! Bhed! He said you can stay if you make yourself useful. You understand me? All right, I'll work. Slave drivers. Oh, almost forgot. Yeah, I know. Yeah, I know.
Ja. Att United ska vända och vinna just nu tre gånger pengar. Mm. Thank you. Move it. Yes. Fan, jag hade velat fucking ta Master Rank 100 idag kanske. Någonstans om jag vet inte om jag pallar. Käften. Käften. Hej, jag går! Skynda. Fuck. Käften. We found some ancient ruins right beneath us. Three hectares home. But there should still be some power left. We're gonna go down there and activate it. And then we should be able to salvage the big prize. Uh-huh. Okay, let's get to work. Roger. Blub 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 blub. Men de säger att skynda. Fishy fishy. Fixes everything by just pounding on it. Oh, Pogba. Det var en smaken i honom.
värst kan han förmyndas i helvete tjänst. Come on, that's you, me, me, me. Eat my grenade. Just not bomb. You. It has been. Och tillbaka. Äntligen. Eller så är det livet som gick ut och startade. Det sa jag skulle göra, Mark. Fan. Jag har inte hade kvar. Gjorde du grev duckel i Mark och var? Mm. Jag tror som är tjejer. Jag kör jävla skit hela tiden. Ah, shit. I forget all the time with that. Jaha, det här var ju fel barn. Jag vill ni köra av bara en kändå. Ja. Vi ska döda Ancient Leisure. Vi spelar strid. Så jag hoppas inte han dyker upp här, men det är fan gjort. Fakt. Vi ska döda Extreme Behemoth snart. Få den jävla draken ner och honom. No. You bastard. I'm a little bit worried. No. Come on. There we go. We got power. Nice. Hello? Tre på lång. Mm. Och två short. Ja. Det såg inte jag. Jag dödade en tunnelläm. Jag var upptagen med han. En formmail? Jag har bara ett jävla massa mail, men det är inte jag som får det. För den här har en mobil som jag har tvingat mail. Jag ska snart döda mobiljäveln. Kan du ha en mikrofon? Vad fotra ärsje! Dra den upp, fan en ägg! Kan snart ta någon sliv, alltså. Huff, ruff du, tunga div! Nej, en till Kim, men bara tre ut lång. Tre ut lång. Hey, I helped out, didn't I? Mm-hmm, we did. Okay, ska jag också ruta då? Ja. Ligga på 70 ping.
hungry. Smack. Bulls bring my gag. Whoa! Right on. Wow. You stupid Titus. Fast. Jag skulle knipa, jag tänkte hoppas att han skulle bara hoppa ut av mig. Men, de verkar vara väldigt kidbins som inte springer och pushar efter att döda någon. Utan de bara håller verkligen, man bara... Hello there, what is your name? Riku. Wow! You really do understand. Han har inte skjutit på en person. Jag vet inte jag heller. Tack så mycket. Why didn't you say? Ja, jävla snabb han var. Tack 65. Too long. We were a fiend. Too long. Too short. We? Han stod där förra rundan också, tror jag. Han dog för jättemycket. Tre lång. Jag kommer kill. Who are you guys anyway? Men tack 65, Ellie. Al Bhed. We're Al Bhed. Can't you tell? I ain't cool. Wait, you're not an Al Bhed hater, are you? I don't even know what an Al Bhed is. Where are you from? Xanarkand. I'm a blitzball player. Star player of the Xanarkand Abes. Thomas. Did you hit your head or something? Thomas is shit. You guys hit me? Oh, right. Do you remember anything before that? Han har fått rutta varje jävla runda. Vad gör han? Nu börjar han med sin toxic här. So I told her everything there was to tell about Xanarkand. About life there, Blitzball, and Sin's attack. And about how Aaron and I were engulfed in this light. I just said I was just in my mind. But then I started to wonder. Did I say something funny? You were near Sin. Jag brukar inte spela B, men jag bara hamnar allt och allt. You'll be better in no time. They say your head gets funny when Sin is. Jag vet inte riktigt vad jag spelar på. Jag lite överallt. Kan jag göra? Jag är bra på. You mean I'm sick? Because of Sin's toxin, yeah. Food? You sure? Yeah, there is no Xanarkand anymore. Fuck you. Sin destroyed it 1,000 years ago. So no one plays blitzball there. Huh? Det var så jag aldrig sett när du skrev F-Y. För vet du vad han skrev? What do you mean, 1,000 years ago? But I saw Sin attack Xanarkand. Går du bättre, Kimmon? You're saying that happened 1,000 years ago? No way. Kom on, Bendu. Go A! Go A, här kommer B, bara för det. Bara för att du sa Go A så kommer han B. Ja, när du kommer här igen. Vad håller han på med? Tre flashes lång. Vad fan är det? Short. Nej, det var han. Fan, smokar han där för han dum i huvudet? You did. Jag ska muta er medan ni spelar CS. Skrik på mig någon annan gång sen. You play blitzball? Yep. Uh-huh. You know, you should go to Luca. Luca. Someone might know who you are, or you might find someone you recognize. Luca? Ja, lite så. Okay, leave it to me. I'll get you to Luca. Promise. You'd rather stay here? Men varför din text blir grön helt plötsligt? Oh,
Weird. And one thing. Don't tell anyone you're from Xanarkand, okay? Yevon says it's a holy place. You might upset someone. Oh, uh-huh. My Xanarkand? Some kind of holy place? Yeah, right, I thought. Since when? Since 1,000 years ago. Yevon? Sin? Luca? I thought Sin just took me to a faraway place, that I could go back in a day or two. But 1,000 years into the future? No way! You broke it. Scene. Yes, I want to save. Blitzball. Hey, you okay? I hate you, Waka. Not go near you. Secret, secret. Nästan 20 år gammalt skulle jag säga. Det släpptes först på PS2. Ja, har vi den. Det är faktiskt andra remastern på det. De gjorde en remaster till PS3, sen gjorde de en remaster till PS4 också. Och naturligtvis har jag båda och har klarat dem. Oh my God!
you play for? The Zanarkin Abes. Det finns så många bra. What team you say again? I meant forget that. I got too close to sin and my head's all foggy like. So I don't know where this place is or even where I came from. Sin's toxin got to you. But you're still alive. Praise be to Yevon. Jag har spelat jättemånga. I'm Walker, coach and captain of the Bhed Orcs, brother. What? You hungry? Okay, back to the village. I'll get you something. Yeah. I felt like I could trust this Walker, so I just had to ask. It's true Zanarkin was destroyed, right? 1,000 years ago? So it's just a big pile of rubble now, isn't it? Long time ago, there were a whole lot of cities in Spira. Big cities with machina, machines to run them. People played all day and let the machina do the work. And then, well, take a look. Sin came and destroyed the machina cities. And Zanarkin along with him. Yeah, that was about 1,000 years ago. Just like you said. If you ask me, sin's our punishment for letting things get out of hand. What gets me, though, is we gotta suffer because of what some goofballs did way back when. Of course, we must always repent for our sins. That's important. It's just that it's hard to keep at it sometimes, you know? It was just as Riku said. Waka and Riku couldn't both be lying. Why would they? But you from the Zanarkand Daves, that was a good one, huh? Mm-hmm. Hey, I'm not saying that team never existed, yeah? But you gotta figure, a team living in luxury like that be pretty soft, eh? I appreciated the fact that Waka was trying to cheer me up. But at that time, all I could think about was everything that happened to me. All this started with sin. Maybe if I could find Sin one more time, I could go home. For now, I'd just live life until that time came. No more worrying about where or when I was. Sure, it was hard not to think of home, but I started to feel better already. A little better, maybe. Hmm, there we go. Save, yes, please. Hey, it's this way. Yeah, I know, I know. You can't get up through it. Okay. Hello.
There we go. Give me. I can only go one way at the moment, so let's go there. There's a level one there. No. Yes, thank you. Thank you. Let me go. Got a favor to ask you. You want me on your team, right? A major Blitz tournament's coming up. All the teams in Spira will be there. It's so huge, I'm sure someone there will recognize you. Then, you can go back to your old team, right? It'll be fun. What do you It'll say, be huh? fun. Come on, come on. I hate you, Waka. Sure thing. Dude, our team is gonna rock, eh? I thought then that Blitzball and Sin were the only two things that Spira and Xanarkand had in common. I wasn't too far off, either. This is where I was born. I started Blitz when I was 5. I joined the Aurochs at 13, 10 years ago. 10 years, and we never won a game. Well, after last year's tournament, I quit. Time seemed right. So, after quitting, I got this new job, yeah? But every time my mind wandered, I thought about the game. 10 years without a single win will do that. My first match last year was my big chance. But something else was on my mind. I couldn't focus. Nice excuse. Hey. So, you want to win the next tournament? Go out with a bang. So, what's our goal? I don't care how we do. As long as we play our best. If we give it our all, I can walk away happy. No. If I say, what's our goal, you say, victory. When you play in a Blitzball tournament, you play to win. Victory? You're serious?
see? The one from the sea. Guard. There are fiends on the road today. After surviving your run-in with Sin, it would be a shame if something happened now. Mm-hmm. Who are they? Luzu and Gata, Crusaders. Huh? Crews of what? What, you forgot that too? Hey, sorry. Don't worry about it. I'll help you out. Cool. In return, come tournament time, I'll make sure we take the cup. Mm-hmm. I hate about the Crusaders. You can ask them yourself. They got a lodge in a village. He said village. They got any food there? We'll get you something over there later. Take a look around first. Let's see. The Crusaders' lodge is over yonder. Luzu and Gata are usually there. Hmm. All right. Over here. Huh? What's up? You do remember the prayer, right? Mm-hmm. Of course I'd never prayed before in my life. Not that he would know that. You must have forgot or something. Here, I'll show you. Go ahead, you try. Not bad. Okay, now, go present yourself to the temple summoner. Any blitzball player would know that prayer. It was the blitzball sign for victory. Let's see. There we have it. Buy items. I have enough. That's okay. Thank you. Come again. Yes. No. That's how you do it. And we have a sneaky one here. Hello. More stuff for me. Nice. What is it? It's not here. Is it the one on the left? Yeah, it is. There we go. Hey, you! You were attacked by Sin, right? Recently, was it? Yes. I think so. So, Sin can't be far, right? You're not hiding anything, are you? Why would I? If Sin's nearby, it'll attack the island for sure. But it hasn't. I wonder why. I'm sorry. I really don't know anything. To tell the truth, I don't even know what the Crusaders are. You're kidding, right? Sin, the toxin. Mm-hmm. Gotta tell him who we are. Yes, sir. The Crusaders are sworn to battle Sin. We have chapters throughout Spira, accepting all who wish to join our struggle. The hero Mihen formed the Crusaders
800 years ago as the Crimson Blades. Later, our ranks grew and we called ourselves the Crusaders. We've been fighting sin ever since. What? You've been fighting 800 years and you still haven't beat it? Well, we've steered sin away from towns many times. And that's all we can do. Nobody's ever been able to defeat it. Our mission as Crusaders is to protect the temples, towns, villages, and people of Spira. So, then whose job is it to defeat sin? Is sin's toxic this bad, sir? It does seem rather bad. We could just tell you, but I think it better for you to try and remember. Go pray at the temple. Perhaps Yevon will help you regain your memory. Well, excuse me? That's not wrong button. Just go map. Hello, kitty. And with that, I'm gonna bid you adieu for the time. We're gonna continue this very soon. And until next time.